Jag heter Paulina, jag är 43 år gammal och jag bor i Täby norr om Stockholm i ett radhus. Jag gillar framförallt att kallbada och det gör jag hela året runt. När resten av familjen sover brukar jag åka iväg. Det har blivit som en livsstil och en ritual för mig. Jag började ju då november för 2 år sedan ungefär för att utmana mig själv och testa om jag klarar av det. Och det gjorde jag. Först blir det ju ganska kallt. Då gäller det ju att andas lugnt och stilla för det är ingen idé att gå ner i ett kallt vatten bara upp och ner för det ger ingen effekt utan sakta ner och andas lugnt och stilla i vattnet i det kalla. Endorfiner, lycka, glädje, sinnesro, dämpa stress. Underbar varm känsla i hela kroppen. Den gör en lycklig. Jag tar på mig min handduk och sätter mig ner och njuter av stunden. Och sen dricker jag mitt varma te och så äter jag en god chokladbit. Känna kropp och själ att komma till ro och bara vara. Ja, helt magiskt.